Detta är då det jag ska ha med för 2 månader på Everest. Det är lite mer än de 30 kiloerna jag har lov att ha med, men jag ska förhoppningsvis få plats till detta här i 3-4 bagger. Dundressen. Det är ju det man tänker på när man ser eller hör om Everest och vad man ska ha med sig. Och har man sett ett bild för Everest så är det säkert den här man har sett. Inne här så är det några lommor och här ska jag ha en drickeflaska och här ska jag ha en annan. Så att jag hela tiden har det väldigt lätt tillgängligt till att dricka, så att jag ska slippa att ta av mig säcken varje gång. Den tar ju nästan halva dagen. Jag har 2 soveposer. Den ena är den. Den andra har jag packat färdig. Den är bara smäller rätt upp här. Här är dunjacka. När det är så mycket som ska med så må ju all platsen utnyttjas. Här är de upplösbara liggunderlagna. Och här är det ju fortsatt god plats till mycket annat snacks. Dunväst. Lakenposen. Liggunderlag. Bara sitta lite upp på den efterpå så tror jag det ordnar sig. Lite norsk snacks må man ha med. Lite smågott. Solcellpanel. Toalettknappen och någon försthjälp. GPSen. Solkräm. Det är faktor 50 som gäller. Drickflaska. Camelback och tissflaska. Något må man ju göra i basecamp och shop är jag bryner hjärnsynen lite grann och ser vilka andra nationer man kan utfordra. Vi har en världsmästare att representera här. En drone. Jag har med ett kamera och en GoPro. Här ska jag få plats i resten. De varmaste skorna du får tag i. Trippel lösning. Vår detta är innerskon. Går ned i här. Och så är det huvudskon med en integrerad gamasche. Så den här har jag inte fryst i och jag kommer förhoppningsvis inte att frysa heller. Stegarna. Hjälp. Sele och lite karabinkroker och så vidare. Kläderna tar jag upp i allt i samma pose här. Skavbeklädningen. Buxa. Stavarna, jag vet inte hur de säkerhetskontrollerna reagerar på, men jag får pröva att lägga det här och se vad som sker. Fiffig lösning på den. Så. Disse ska jag bruka på sista dagen. När det blåser och sånt så är det fruktligt behagligt att ha någon slalombriller. Det här är ju handbagagen. Och topptursäcken. Ja, så får jag väl ta de brillorna på huvudet då. Och passa. Så då är det bara att kryssa fingrarna för att jag inte har glömt något, för nu är det faktiskt inte någon väg tillbaka igen.